Ja, god eftermiddag allesammans. Här sitter jag och ciselerar en apelsin. Och det betyder att man tar bort det yttersta av skalet för att komma åt doften. Och den här kan få ligga här och lukta riktigt gott. Här kommer de allihopa. Kalle Anka, Musse Pig, Piff och Puff. Den roliga fågeln som låter papapapapapaparia. Vad är det för sort, undrar man. Och alla andra, Benjamin Syrsa finns också där naturligtvis. Och jag lånar ett uttryck av Arne. Låt ridån gå upp och spelet kan börja. Varsågoda. Akta så du inte blir förkyld. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Att sätta in med ett julbord på rätt sätt och kräver planering och känsla för logistik. Det handlar om 7 olika sorters stafetter. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom. Och här står ett ljus ju, som verkligen behöver tändas. Det är nog märkvärdigt med de här små, enkla lågorna, eller hur? Den här lilla lågan får bli någonstans det som samlar oss tillsammans. Där man skrapar ihop nära och kära och så firar man jul. En varm, härlig, gemensam jul. Det är precis det jag har försökt att skapa här på Stadra. En varm, härlig, gemensam jul som ni och jag har fått dela. Jag är jättelycklig över att ha fått gjort det här och jag hoppas att ni där hemma har tyckt att det var en härlig tid också. Ja, efter den lilla sucken så säger jag tack för den här gången och en innerligt god jul önskar er allihopa. Ha det bra!